Simpsons hade koll som vanligt. Självklart. Alltid. Ja. Är det sista strået för OS det här? Det hoppas jag innerligt. Det har väl inte varit schysst någon gång. Nej, mycket konstigt är det. Mycket konstigt med hästar också. Men man säger så här, det är ju inte första gången det är konstiga invigningar av olika slag. Vi kan börja här med Barcelona 1992. Och sen kommer vi till London 2012 efter det. Pay attention here. This is the Barcelona 1992 Olympic Games opening ceremony. And we'll see this ship right here, and it's actually floating on a sea of cells. Now look at what they're bringing into this sea of cells. A virus. Cells. Mankind, or a ship of fools, on this sea of cells. And there's the virus. But wait, it gets crazier. Mankind ready to fight in a battle. Now take a look at this. Look at this killer cell right here. You'll get a better picture of it here in a moment, but it's made of dead humans. Now watch this. If you had any doubt that this wasn't a public ritual, and that everything took place right here in 1992 is taking place right now in 2021. There's the virus, there's the Hydra, there's the Black Hydra, the dark matter Hydra, that they're currently injecting into people, millions of people all around the world, with that black Hydra, that black goo, and these Hydra creatures. There's the people, all dead people. Scary demons spreading like a virus. Zombie-like healthcare workers. Terrified children. Death. Why show the NHS? Why all the subliminal messages during the closing ceremony about anger, death, rage, and the end of the world? Can anybody please explain to us what any of this has to do with sports? With the Olympic Games? Sen finns det ett stort idrottsarrangemang i England som heter Commonwealth. Ja, 2022. Kolla på det också då, det är ändå håller på. Mu. Konstigt är det, hörde du? Nu. Ja, varför ska det vara såna där tjurhuvuden Alltså, överallt man ja, tror med hår? ja. Det hade de ju nu med på, eller det är nu med.
ser det tjurhuvudet för i år. Ja. Men det är så sjukt. Alltså jag får ont i magen när jag ser det här. Och det är absolut inget nytt. Nästa vi kommer till här nu, det är Chicago, alltså sån här världsutställning Chicago 1933 är det vi tittar på nu. Och jag vet inte om de var så mycket bättre då, så det är inga nyheter. Nej, det är inte direkt. nytt. Det är inte nytt. De har hållit på länge. Jag undrar då 1933, var det någon som reagerade och tyckte att det var konstigt när de hade den här tjurskulpturen med lucka på magen? Vad nu skulle lucka på magen till? Ja. Frågan är väl vilka som har sett det egentligen. För det är ju liksom, internet fanns ju inte riktigt då. Nej, det gjorde det i och för sig inte. Men någon var ju där och filmade i varje fall. Nej, vi åker till Ryssland och tittar på deras Ja, OS-invidning istället. 2014. Ja. Ja, och det här var också några scener de visade tydligen. Barn som runt i tunnlar och sen är det en massa dödskallar i de där tunnlarna. Det har de i och för sig, de här katakomberna där. Det har de en massa skallar och så här. Jag var nere i katakomberna under Roms kyrka. Ja. Det var äckligt. Ja. Men det här är förbjudet att visa. Ja, nu gör vi det ändå så får vi se vad som händer. Bye bye. Nej, vi tar lite mer finheter. BBC är inte, eller i alla fall BBCs tittare är inte så imponerade Nej, inte av den här värst. Nej. OS-invigningen. Ja. Och 8,4 miljarder pund har de kostat på det. Det är alltså 100 miljoner kronor ungefär. Ja. Nej för fan. 100 miljarder kronor, lite drygt. Oj. Oj. Ja. Det är ju vansinnigt. Ja, mycket pengar är det. Ja. Och sen tar de ner hela skiten från YouTube också. Så varför de gjorde det? Ja, det kan man undra. Kan man undra om det kan vara att sponsorerna börjar hoppa av som gjorde att de kanske... Det kan vara så. Och inte nog med det, så blir man censurerad om man visar grejer därifrån också. Det är väl den där blåa smurfen man inte får visa. The benevolent appearance of the Smurfs lies the reality of evil demons. Hello, I am Smurfette, one of the Smurfs. We always take the souls of children on full moon days and put them in snowdrifts until the following spring, when mushrooms grow under the snowdrifts and our new lives are born. Our blue skin is a sign of frostbite. And a white hat means it's covered in snow. And Gargamel is actually based on a real character, a very good German wizard. He was born in a small village in Spain in the 12th century. Because of his poor family, his mother put him in a basket at the door of the monastery and was adopted by the monks. Unfortunately, as the years went by, the people who cared for Gargamel passed away one after another, and he was very sad. So, he raised a cat. In fact, this cat helped Gargamel destroy our evil.
As for the idea that our nature is actually based on the 7 deadly sins, Greedy Smuff represents greedy, envy and pride are represented by Brainy Smuff, Grouchy Smuff represents sloth, Hefty Smuff represents anger, Greedy Smuff represents gluttony, and Smurfette represents lust. And our dad is the only elf wearing red, which is the color of the devil. Therefore, we attract evil to the world, and it is the Gargamel's duty to protect the earth from these us. So remember, don't hold a grudge against Gargamel. De här stackars ryssarna och vitryssarna som är förbjudna att vara med, tror du de sörjer? Nej! Ryssland säger det bara, tack gode gud för att vi slipper. Ja, det är ju för jäkligt, det är äckligt alltihopa. Och Putin han sa ju det var ett tag sedan, han sa det att väst är styrda av satanistiska pedofiler. Och har han fel? Nej. Nej. Ja. Pedofilia är nu en accepterad norm, säger han, och det börjar ju nästan vara så. Han är inte alls fel ute. Nej. Det är väl fler som är vakna. Ja, Viktor Orbán tycker också att det är fruktansvärt, rent ut sagt. Det är ingen moral i väst överhuvudtaget, säger han. Nej. Så kan det vara. Israel har inte fördömt Paris olympiska Nej, det är väl klart. invigning, fast att de driver med Kristus och Jesus och allt det här. Det är väl klart, han som skapar hela skiten har ju sina kopplingar där. Ja, det kommer det här huvudpersonen också. Ja. Iran tyckte att det var skit i varje fall. Ja. Och Jag var Ryssland- tvungen att kolla för jag visste inte ens om Iran var med, men det är de är med. Ja, det är ju några, nu kommer jag inte ihåg vilka det var som faktiskt har åkt hem. Mm. Som var med, men som inte är med. Sen var det någon som snubblade på skarvsladden. Ja, Vart mörkt. ja, Varför gör det på detta viset? det kan man fråga sig. Och ingen vet riktigt varför. Sacré-Cœur är fortfarande lös. Ja, det var väl ett eget kärnkraftverk. Ja, fast alltså de som är ansvariga för Sacré-Cœur har inte sagt någonting. Nej. Finns inga uttalanden alls. Märkligt. Mm. Och det här är märkligt. Ja, här har vi den stora koreografstjärnan som fixar hela skiten. Ja, att han är queer och så behöver man inte ens fundera på. Han vill att alla ska känna sig representerade. Han misslyckas, för jag känner mig inte Det representerad. verkar som det är ganska många som inte känner sig representerade. Inte du heller alltså? Nej, inte jag heller. Och ganska många runt om i världen också. Ja. Men vad hade de väntat sig? När han hade koreograferat någon pjäs eller vad det heter som heter Tyste. Och där, ja, jag kan inte uttala det. Tiest, ja, på franska då. Där var det liksom otrohet och tjuverier och barnamord och kannibalism och i den där Hade de pjäsen. förväntat sig en vintramparinvigning? Eller Jag vad vet hade de inte. tänkt? Jag vet inte. Ja. Barbara Butch. Alltså, ja. Ja. Hon är huvudpersonen där i varje Ja, fall. hon är Jesus liksom. Jag är en fet judisk queer lesbian och jag är stolt. Ja. Ja, det kan hon väl få vara. Ja. Men på OS-invigning vet jag inte om hon hade att göra. Första simmarna har gått i mål i OS. Jajamensan, det var i alla fall i simningen. Vattnet var inte så dåligt. Plötsligt den dagen så var det visst inte så dåligt. De hade lagt ner 1,8 miljarder på att rena vattnet. Hur man nu renar vattnet i en stor flod. Jag vet inte. Och över natten vart det bra. Ja. Wow! Skitbra vet du. Fast den här som andra simmaren här som gick i mål. Nummer 2. Nummer 2 ja. Han tyckte visst inte att det var så bra i varje fall. Nej. Nej, det kom upp lite där. Man behöver inte svälja vattnet, det är väl dumt. Ja, det är jävla dumt. Ja. Nej, fy fan. Usch. Ja, och sen har vi ett litet bi. Vi ska Ja. hålla ögonen på det lilla biet. Ja. För den här stackars asiatiska kvinnan har tränat och så kommer biet. Ja. Vilket öde va? Surprise! Ja. Det var andra asiater som också tyckte att det var roligt det här med OS. Ja, Nord- och Sydkorea som tog selfies tillsammans. Det tycker jag är lite mysigt. Tycker jag är jättefint. Och sen Ja. heter det groupie när man gör det tillsammans. Vet du det? Ja, Ja. det har de gjort en låt om så det vet jag att det är sant. Ja, den här var mindre fint då. Ja. Ja, en tysk. Pedofil. Dutch, det är holländare. Holländare. Ja.
Han är dömd för att ha våldtagit barn. Och han blir buad när han går in och slår på bollen i volleybollen. Du vet, det måste vara hårt. Jag förstår inte att han åker dit överhuvudtaget. Nej, Nej. det kan väl vara så att han är tvingad. Kan vara. Sen har vi boxningen. Och då blir man lite... Jag vet inte... Kvinnomisshandel måste man väl ändå i slutändan kalla det här. Ja. En man som får spöa en kvinna. Ja. Och det ska vara den heliga atletiska Ja. OS-sporten boxning. Han är alltså testad. För 23 testades han och han hade XY-kromosomer. Ja, då lär han ju vara en man. Det lär han väl ha fortfarande då. Dum i huvudet kan man ju vara ändå liksom. Ja. 45 sekunder tog det. Ja. Och hon la ner liksom, nej jag vill inte. Hon fick en rak höger och sen ville inte hon vara med längre. Ska jag vara ärlig så tycker jag väl kanske att man är dum om man går upp emot en kar. Det är... Sorgligt är det. Men stackars tjejen, hon kanske inte, när hon börjar träna. Nej, men det är träna klart i flera hon år. ville ju. Det förstår Ja. väl jag också. Ja. Det förstår väl jag med. Men man kan väl inte bara säga att jag tycker att jag är en kvinna för att jag vill. I så fall så kan vi ju börja åka tåg här i Karlskoga. Ja, vet du vad det står på den här bussen? Har du tänkt på det där som står längst ner? Translink. Nej, det hade jag inte sett. Ja. I am not a bus, I identify as a train. Translink. Han har varit ju dubbelt så rolig. J.K. Rowling vart förbannad i alla fall. Ja. Och hon tycker att det är en skam. Och vi är helt överens. Så hon fick bli queen. Ja. Men du ska se på det då. Ja, den vart lite rolig den också. Ja, det var ju inget bättre i judon. Nej, det verkar så. Den här kvinnan. Ja. Vi har namnen här som det står på listan vad de heter också. Ja, jag var bra. För det är lite svårt att veta så. Ja, men det står det kommer här ska vi se så ser man. Men han där i blått. Hon är blått ser du väl att det är. Ja, just Ser det. inte du Han där i blått tävlar i kvinnosport. Ja, Är det för att han är för dålig för att tävla i manliga sporter? förmodligen. Vad roligt kan det vara då? Jag menar, ja. Ja, jag vet inte vad. Jag förstår inte hur det kan vara tillåtet överhuvudtaget. Något av det. Så det kommer namnen ja. Ja, just det. Katrin och Laura. Katrin och Laura är det som man tävlar mot varandra. Ja, stackars den ene. Ja. Kära någon. Fast det här är ju inte nytt det här heller. Nej, det är ju inte det. Här har vi från 88. 88 och det var, jag tror det, ja, hon är engelska i varje fall. Han, den är en engelsk person. Och han var väl inte heller så feminin. Inte direkt. Sen har vi en som fan inte är feminin. Nej, det är han inte. Coolaste deltagare på OS än så länge i varje fall. 51 år turkisk. Bara pang, han bara lyfter den. Pang, klart. Fixat handen i byxfickan. Och så gillar han katter också. Så att det är Ja, klart det är inget att klaga det är på. inget att klaga på. Det är en riktig karl det. Men sen har vi OS största jubelidiot. Och jag vet inte om det är Per Boman själv eller om det är den han skriver om. Det är en kille som fick en OS-medalj i judo och han gör en sån här segergest och slutar med att han har dragit axeln ur led. Och då är han OS största jubelidiot. Och då tänker jag... Jag måste säga att den där andra judoutövaren, han som gick upp mot en tjej, tycker jag är värre. Ja, men jag har det som är ännu värre. Okej. För om man ska vara tvungen att skriva I'm not a dude. Och det är inte bara en. Nej. Det bästa Och ser ut så här på invigningen. ja. Då vet inte jag om det var den största idioten på OS. Ja. Det kan man undra. Eller också har vi henne här. Den Med. engelska Charlotte Dujardin. Som har piskat sin häst som är avstängd.
when you watch this back, the big thing in this instance was closed rain, so while he's drifting sideways, it's blocked up with the outside rain. Den kärringen vart avstängd i några månader. Spö på sin häst så mycket hon orkar, avstängd några månader. Sen är hon tillbaka igen. Djurförbud. Djurförbud tycker jag vore det minsta. Ja. Vad har vi här då? Ja, det har väl Argentinas president Miele. Han borde ha pengaförbud eller guldförbud. Han har väl inget kvar nu? Ja, han har tagit Argentinas guld och stoppat in det i Rothschild-bankerna i London. Alltså. Ja, för att han ska vara med och hjälpa till att bygga det här tredje templet. Han ska väl finansiera det med Argentinas guld då, eller vad han har tänkt sig. Men du var förvånad han ska bli när han upptäcker att det är stor risk att inte Rothschild har hand om sin bank längre. Ja, men de måste ju bygga det här templet för att Messias måste ju ha någonstans att bo. Ja, den där Messias. Vem är det då? Ja, är det någon vi känner? Nej, vi känner den inte. The current non-Jewish Messiah was chosen to be of service to the Jewish people and the Jewish Messiah. President Trump's right ear was grazed in a symbolic gesture of Exodus 21:6, where the Torah states that a servant who wants to remain with his master needs to have his right ear pierced. Trump was designated as God's servant and anointed one, just like Cyrus the Great almost 2,400 years ago. We have clarified in several videos that the absolute deadline for the redemption is by the end of the Jewish year 5787, which corresponds to October 2nd, 2027. 1,167 days from today. Thus, the redemption will surely occur during Donald Trump's tenure. And I have good reason to believe Donald Trump was chosen to be the one to redeem the sins of Esav through offering his assistance in rebuilding the Holy Temple on the Temple Mount and establishing the Jewish kingdom over all of mankind in Jerusalem. Perhaps it is no accident that the numeric value of Donald Trump in Hebrew is the same as Messiah, son of David, Mashiach ben David, 424. However, Donald Trump is mistaken if he thinks he was chosen to make America great again. He will no doubt do a lot of good things to strengthen our economy, protect our borders, and allow religious freedom to flourish. But America will never become a great country on its own, because Esav's days are numbered. All our elite institutions and centers of power and influence are rotten through and through. The majority of Americans under 30 who are college educated and who are the future leaders of America support the vicious monsters of Hamas rather than the holy and courageous soldiers of the IDF. No human being, even Donald Trump, can reverse this. No. The greatness of America does not lie in its own success. America will be great when the Messiah comes. And the leader of this country, on behalf of all the good people in this country, will humbly present himself to the Jewish Messiah and ask him to accept the United States of America into a new alliance of countries who accept the leadership of the Messiah. A new United Nations will replace the current cesspool that goes by that fraudulent name. A real United Nations, united to serve God, led by the Messiah and based in Jerusalem. And my feeling is that the United States under President Trump will be the first nation to join. Trump säger ju tydligen så att om inte han blir omvald så kommer Israel att upphöra att existera. Jaha. Ja. Och han säger att han ska hjälpa Israel att vinna kriget mot Hamas om han blir omvald. Ja, Ja. det är väldigt skönt att inte måla in sig i ett hörn. Ja. Det är väldigt skönt att våga titta på honom också med de här Ja. ögonen. Ja. Spännande fortsättning följer. Ja, där hade vi en liten fortsättning. IDF, alltså Israels soldater, har kommits på med att gruppvåldta gisslan från Gaza. Det här är inget nytt. Det här är hur gammalt som helst. Det är bara det att nu har väl någon sagt att de ska titta på det. Ja, nej, de har hållit på länge. Ja, de har hållit på länge. Det är deras hobby. Men lagen där är, vad säger lawmaker? Vad kallar de? Advokat kanske? Advokat. Ja, han säger Lagstiftare. Ja, lagstiftaren säger att ja, men det är helt okej. Ni kan göra så om ni vill. Så de släppte ut dem och då firar de lite. Jag har en bild på ett av de här våldtäktsoffren.
Och det var en film hon berättade och den ska ni slippa lyssna på för jag höll på att spy när jag lyssnade på den kan jag säga. Men emellan varven, mellan alla våldtäkter så kan man alltid passa på att bomba en kyrka. Jag vill bara säga en sak. De här fångvaktarna, de har ju en fru där hemma. Skulle jag släppa till någon av de där som har varit med dolmen på både det ena och det andra stället där inne i fängelset? Hur fan funkar de här människorna? Jag vet inte. Nu går vi i kyrkan. So there are 400 people here. All of them are Christian Palestinians. We are taking shelter here because we thought that this place is safe. We are trying to do our best to stay here. We have been here our whole lives in this St. Porphyrios Church. This is a 1700 years old church, and without any warning, they just bombed this building, including inside the church. There were 90 people here in that building, 400 people in that church. So are you saying Benjamin Netanyahu deliberately boosted Hamas to try to prevent a Palestinian state? Yeah, sure. He deliberately and systematically even told, is on record, whoever wants to avoid the threat of a two-state solution has to support my policy of paying protection money to the Hamas. So what we did, with the permission of our Prime Minister, is to let Qatar to transfer a huge amount of money in cash, probably more than $1.4 billion. By doing it, we increased the power of Hamas. We did everything in order to make sure that Hamas will go on controlling Gaza, and Palestinian Authority will control the West Bank, so they will fight each other. Netanyahu maintains the Qatar money was to avoid a humanitarian catastrophe. Having helped to build up Hamas, Netanyahu has now vowed to destroy it. He fed the beast and it exploded in our face. If you base your national security strategy solely on force, then you need to win 24/7 forever. Have you ever wondered how they came up with a stupid name like Is? When they deal with publicly? I thought it was a reasonable question, but the trouble is you can't pick up the phone book. There's no Langley in Israel that you can look up, CIA or in our case the Mossad. We thought we should ask, what shall we call it in English? You can translate the Hebrew words, as I said, Mossad is institute. But when they write a letter to their friends in the CIA or the British intelligence, what do they call themselves? It took a while. It was a matter of asking the Prime Minister's spokesman. The best you could do, because officially the Mossad is under the Prime Minister's office. And I think he sort of wondered why you want to know and all that, so we explained. And he came up with the Israeli Secret Intelligence Service. I mean, if it were to have initials, it would be ISIS. Just simple words like that. Hamas is ISIS. Jag är inte med i ert kompisgäng, men jag bestämmer vilka du får leka med ändå. Ja, ungefär. Det är skönt med statsledare som har liksom hög vad 17 har Israel att göra med vad Turkiet gör i NATO? Men så vitt jag vet är inte Israel med i NATO. Nej, jag tror inte det. Nej. Så mycket, eller det kanske är de som styr. Ja, det kan det ju i och för sig vara. Det kan vara så. Ja. NATO arbetar med en ny Rysslandsstrategi. De ger sig inte. Vi vill att Ukraina ska vinna. Jaha. Ja, och de kan vinna. Jaha. Ja, och jag har sett, förstår du, att de gör vissa framsteg på slagfältet. Skulle ha gått till Specsavers. Nyfiken på vad en diplomat har för uppdrag. Och då står det att läsa på Google att diplomatens uppgift är att öka utbytet mellan länder samt bevaka Sveriges intressen ute i världen, bland annat inom handelsområdet samt inom de politiska och kulturella områdena. Och det gäller nog för andra länder även om det inte bara är Sverige. Ja, också. Nu var det ju i Sverige jag vanliga frågat och så det var det svaret jag fick. Diplomatyrket är på många sätt ett PR-yrke och för att öka intresset för Sverige och för svenska företag, och det är en viktig del av diplomatens arbete.
Så då kan man ju undra. Ja, det kan man verkligen göra. Kaja Kallas. Ja, vad är hon? Hon är nog typ chefsdiplomat för EU tydligen. Ja men tjena, Ja. hon är den som ska öppna upp Ja, ja. kontakten och utbytet alltså. Ja, ja. Vi lyssnar vad hon har att säga du. Me, it's the question why talk to him? I mean, why? He's a war criminal. I mean, I'm a lawyer by profession, and I looked up the definition of war crimes and genocide, for that matter. And it is the willingness to get rid of, part of the nation or a whole nation. Det kan inte vara någon bra diplomat du. Nej, jag tycker inte hon gör sitt jobb om man säger så. Nej, inte alls. Nej. Vad är det här då? Ja, Schweiz förstår du. Går man inte med på att dina barn gör om sig och äter pubertetsblockerare så kan man förlora sina barn. Va? Kort och koncist, ja. Han har inte fel, Putin. Nej då, det har han inte. De förlorar i domstol alltså. Så... Går de inte med på det här så förlorar ni barnen. Men då tror jag att jag vet vem domstolen har betalt av. Ja. För tittar man på vad mycket pengar man tjänar på varje transgenderbarn. Vi kollar här. Trying to undergo transgender medical procedures. This week, a whole new slate of anti-trans bills passed in states across. The UK High Court upheld the UK government's ban on puberty blockers on July 29th, citing very substantial risks and very narrow benefits for child and adolescent treatment. However, there is no such ban in the United States, where pubertal blockers are widely used to treat gender dysphoria. Tesla CEO Elon Musk praised the actions of the United Kingdom government in a tweet. Last week, the billionaire also shared the story of how he was forced to put his son on blockers. I was essentially tricked into signing documents for one of my older boys, Xavier. I was tricked into doing this, and it wasn't explained to me that puberty blockers are actually just sterilization drugs. So my son Xavier is dead, killed by the woke mind virus. Abvai, a producer of the hormone blocker Lupron, made $752 million on the drug in 2020. Originally made to treat prostate cancer, Lupron is also used for chemical castration of sex offenders. In 2009, manufacturers urged doctors to use Lupron in the treatment of childhood autism, and in 2023, it was revealed that Pfizer funded the promotion of puberty blockers and sex reassignment treatments in US hospitals. One course of Lupron treatment for a young transgender is $11,000. According to some estimates, one transgender child brings in $1 million a year to pharma companies. The frequency of diagnosis of gender dysphoria has been growing steadily in the US for the past decade. In 2022, 300,000 children ages 13 to 17 identified as transgender in the US. The number is growing, as are big pharma's profits. Sen har vi ju fina, jag vet inte vad ska man kalla det, ett as. 11 flickor han gett sig på. Ja. 3 dog. 3 dog. 5 allvarligt skadade. Ja, och 3 till skadade. De säger att en 17-årig pojke, jag ska inte säga kalla det för pojke, jag kallar det för ett monster. Ja. Hur kan det bli, tänker jag? I England är det här alltså. Det var väl en Taylor Swift-tillställning eller någonting sånt där. De skulle ha tagit henne istället, eller honom. Det istället. Ja. Sen kom hans Keir Starmer. Han var utbuad. Han blev utbuad. Och det tycker inte jag är fel. Det är lite, här är det fototillfälle. Ja, det känns lite grann som kommer ihåg det här med Magda, ja. Kom här så tar vi kort på dig. Ställ upp dig här nu då, så du får din bild tagen. Ja. Nej, de bad honom dra åt skogen. Du kan inte göra ett skit. Nej, det är... sorgligt är det. Ja, det är det. Sen när de flyger F-16-plan till Ukraina. Det är de första USA-tillverkade. Jaha. Vad bra. Jaha, Danmark har lovförse med 24 respektive 19 i Danmark och Nederländerna. Och andra lovar att utbilda piloterna. Norge har också nyligen meddelat att man kommer att donera 6 flygplan. Men då tänker jag, vad lång tid tar det att utbilda en stridspilot? Ja, men du vet, Ukraina, de är så klipska så det är bara att snäppa med fingrarna så det är fixat klart. Aha, jag räknar inte med det faktiskt, men det kan ju eller vara också så. någon annan som följer med och flyger planen. Det tror jag inte. Nej. Sen verkar det inte bättre än att USA är delaktiga i kriget nere i Mellanöstern. Nej, kan man lugnt säga att de är. Massa båtar. Massa båtar har de skickat dit. Trevligt. Inkluderar Aircraft Carrier, det är väl den här breda vi ser där på bilden. Och 4000 Marines. Nej, det är...
Det är äckligt. Ja. Är det. Och sen har vi Ryssland då. De är hälsar på i Kuba igen. Då var de i juni när de där och hälsar på igen. Lite lustigt att när de lägger upp den bilden så är det lite ekor och så här. Men vi tror att det är den stora båten i bak där. Ja, jag tror också att det är så. Ja, nej men det är ju så. Vi sträcker på gummibandet lite till så vi ser när det snäpper. Och sen är det en visselblåsare. Här försöker vi ta det på svenska. Från Secret Service som har utfärdat en skrämmande varning i ett e-postmeddelande. Han avslöjar att byrån borde rusta för ytterligare ett mordförsök på Donald Trump före valet i november. Och han förklarar också att han kommer inte låta sig tystas förrän 5 högnivåledare inom Secret Service endera avskedas eller avlägsnas från sina nuvarande positioner. En har tydligen gått och det är väl hon det. Kittel. Ja, sen avslutar han med att fördöma ett fördömande uttalande och hävdar att Secret Service har misslyckats i åratal. Ja, och högsta ledningen har konsekvent ignorerat brådskande säkerhetsproblem. Och han erkänner att han skäms djupt över att vara en Secret Service-agent. Det kan ju inte vara så himla roligt att vara det. Nej. Det kommer nog fram mindre roliga saker om det där. Absolut. Och sen har vi en massa tjafs i Venezuela också. Ja. Och där har de haft val. Och en del säger att den dåvarande sittande som nu har vunnit igen, att det har varit valfusk. Och andra säger att det inte har varit valfusk. Och andra säger att det har varit 109% valdeltagande. Och andra säger att det har varit 89%. Ja. Och Elon Musk kan gå på linjen att det har varit valfusk. Så nu ska han och den här Maduro, alltså presidenten där, nu ska de slåss om saken. Ja, en liten fight. Ja. Det blir intressant. Jaha. Ja, det kan man säga. Det är en människa här som uttalar sig på MSNBC. Hon pratar om J.D. Vance. Och hon är expert. Hon kan honom, hon vet allt om honom. Och hon är väldigt upprörd för att J.D. Vance har ju pratat om att han tycker det föds för lite barn i USA. Men hon säger det är inte vilka barn som helst han vill ha minsann. Han vill bara ha vita barn. Och hon var expert. Men då har hon ju liksom missat en liten detalj. Liten detalj. Att han är gift med en indiska och har... Ja, inte jättevita barn. Inte jättevita barn. Hon la ner sitt ex-konto. Du förstår vilket puckon det finns. Ja. Här har vi ett till. Ja, presidentskampanjen. Ja. Hon går stenhårt ut nu. Ja! Och det blir gay och drag för hela slanten. Ja, har man hittat något som är bra så har man. She can get bills passed in Congress that'll protect me and you. Black, white, Latino, Asian, or LGBTQ. She could get this country back to where we can stand tall. Keeping us safe from harm without building a wall. 'Cause she's a woman, W-O-M-A-N. I'll say it again. She's a woman, K-A-M-A-L-A, Kamala. Hello. Hi. Hey there. Oh, hi. You're both together. Oh, it's good to hear you both. I can't have this phone call without saying to my girl Kamala, I am proud of you. This is going to be historic. We called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you and to do everything we can to get you through this election and into the Oval Office. Oh, my goodness. Michelle, Brock, this means so much to me. I am looking forward to doing this with the two of you, Doug and I both, and getting out there, being on the road. But most of all, I just want to tell you the words you have spoken and the friendship that you have given over all these years mean more than I can express. So thank you both.
means so much. And we're going to have some fun with this too, aren't we? As Attorney General, I learned that the California Department of Corrections, which was a client of mine, I didn't get to choose my clients. Right, a client of the Attorney General. A client of the Attorney General, Right. of the Office of Attorney General, that they were standing in the way of surgery. For prisoners. For prisoners. And there was a specific case. And when I learned about the case, I worked behind the scenes to not only make sure that that transgender woman got the services she was deserving. So it wasn't only about that case. I made sure that they changed the policy in the state of California so that every transgender inmate in the prison system would have access to the medical care that they desired and need. And I believe it was not only, I know it was historic in California, but I believe actually it may have been one of the first, if not the first in the country, where I pushed for that policy in a Department of Corrections. Gode tid. Ja, det kan man lugnt. Det var det viktigaste hon kunde komma på att jobba för när de var som där justitieåklagare. Att fångar ska kunna byta kön, så se till att få sina könsoperationer när de sitter inne. Det är det absolut viktigaste. Ja, alltså, och det hon säger här, hon stödjer att illegala invandrare ska få gratis sjukvård. Det får ju inte den egna befolkningen. Vem är det som betalar hennes lön? Ja, det kan man fråga sig. Och tycker att gränserna ska vara öppna och alla kommer inte, som det står 8 miljarder människor kommer till USA för gratis sjukvård. Men inte amerikanen. Nej. Nej. Hon kommer nog att bli vald. Ja. President Harris will say repeatedly, what is the quote? The quote is that we can see what can be unburdened by what has been. Is that word salad or Marxism? It's Marxism. That is, in fact, not at all word salad. It is a Marxist, as I said on Twitter the other day and got mocked relentlessly by the media for this, I said it's a Marxist incantation, as a matter of fact. It's like a spell. So you can see the possibility of a world that's unburdened from its own history, which is exactly what Mao Zedong did when he launched the campaign of Smash the Four Olds, the four old characteristics of Chinese society. They were going to make a new China that was going to be unburdened by what had been in the past of China. This is what the Soviets, the Bolsheviks, did when they took over power in Russia, is that they were going to make the new Russia. They're going to make the new man, as a matter of fact. People could become unburdened by what has been so that they could see what could possibly be in the terms of a socialist utopia. So, Madam Vice President, when she says that, I assume, given that her father was a Marxist and a professor, I assume she knows what she's saying, and I don't buy her Idiot Valley speak shtick one bit. I think she's far more smart and far more savvy than conservatives have given her credit for, and she is an outright Marxist. It is very, very clear in her language, and that's what the Democrats want to nominate for president right now, which is kind of horrifying. Ja, det var Kamala det. Vi ser hur det har vi det med Trump då. Ja, ingen som vet, ingen som vet. Om man finns överhuvudtaget. Ja, det är nästan inte omöjligt i Amerika i alla fall. Ja, något mordförsök har det i varje fall inte varit på honom. Nej. Om man googlar eller allt möjligt här så nej, det finns inte. Nej. Och de har någonting som heter MyAI också. De vet ingenting om att det hände någonting 13 juli. Nej. Och den där Thomas Matthew Crooks finns det ingenting. Han finns inte han heller. Nej, fast jag är böjd att hålla med i det. Att det kan vara något lurt med det här. Ja, det kan det vara. Fast som sagt, den här var nästan lite rolig. Metas AI, ja. De frågar då om det här mordförsöket. Och vi vet ingenting om det. Vi är inte så up to date med informationen. Hur vet de att det är up to date då? Ja, det kan man undra. Ja, det kan man undra. Men de vet allting om Kamala Harris kampanj. Och det var ju efter. Suspicious. Ja, mycket suspicious. Och som sagt, Donald Trump han finns inte heller. Nej, när Elon ska skriva president Donald, då får han Donald Duck. Ja, Reagan fick han upp också. Donald Reagan. Ja. Donald, han heter ju Ronald, för fan. Ja. Och sen är det någon som söker på Donald Trump, då får man bara upp en massa grejer om Kamala. Jaha. Ja, men hon finns ju i varje fall. Det är bra. Då har de någon att rösta på. Jag kan ju säga så här direkt att de här grejerna, de stämmer inte för Sverige. Nej, vi hittar faktiskt de här sakerna. Men vi får ju andra sidan inte rösta, så att det spelar väl ingen roll. Kanske med det att göra. Kan de med det att göra. Ja.
Och när han frågade Relon varför är det censorskap? Ja. Varför censurerar man? Mm. För att det är viktigt. Ja. Viktigt i sociala medier. Ja. Det är nödvändigt också. Och bra i skolor. Ja. Och bra i skolor igen. Och viktigt för media. Ja. Bara så ni vet. Donera Trump campaign. Då frågar de, ska du donera till Kamala Harris? Nej, vi skrev Donald Trump, men okej. Nej, ja, det här är lite roligt faktiskt. Ja, han klarar sig nog Trump. Han har ett jättefint plan. Ja, det har han. Men du, han har ju flagga där bak. Ja. Amerikanska förenta flaggan. Ja, amerikanska förenta flaggan. Det var jävla konstigt formulerat. Det är väl bra förkortning. Ja, det är mer förenat än vad vi tror. Hur många stater är det i USA? 50 va? Ja, 50 har det ju varit. Det har ökat. Okay. Han har 55 stjärnor på sin flagga. Okej. Är vi en lydstat? Förmodligen. Israel är väl med där också då? Jag vill inte vara Ukraina. Och skyande med. Jag vill inte vara med. Sverige, Israel, Ukraina. Vilka mer då? Ja, Finland, Norge då. Ja. Man kan undra. The devil works in Sweden. Plays in the United States. Prays in Israel. Sleeps in Switzerland. And eats everywhere. Ja, det är så vi har det i Sverige. Ja. Jag tror. Agnes Wold, apropå djävulen. Alltså den här kvinnan, jag undrar, är hon central casting? Är hon ärlig? Hittar hon på? Hon har ju gått liksom från oklarhet till oklarhet. Ja, och till klarhet ibland, bort emellan. Ja, det gnistrar ibland, helt klart. Ja. Men nu så nu är hon på min sida, för nu har hon fått RFSLs skampris. Ja, det är inte illa. Nej, det är bra jobbat tycker jag, Tantalantan. Hon skriver bland annat då att grunden till RFSU och gänget och RFSL, till deras enorma framgångar. Förr var det 10-20 vuxna per år som bytte kön och inget barn kunde göra det. Sen drog man in barnen i det här och då blir det intäkter. Det är klart. Ja. Det har vi ju lyssnat på. Där, ja. Och det rör sig om jättemycket pengar. Det rör sig om jättemycket barn som man kan lura. Tjäna pengar på. Ja. Så jag tyckte skampriset var väl... Det skulle jag hänga i hallen så alla såg. Ja. Det är ju medalj. Ja. Sen är det mindre medalj till Johan Forsell då. Nu avslutar de biståndsprojektet i Mali och Kenya. Det är ett stort projekt och det har varit korruption. Ja, men det är det ju överallt. Vilken överraskning. Ja, inte blir överraskad. Och revisorn hittar 7 miljoner som det var fel på. Och då tänker jag att oj, han var nog mutad. Bullshit, liksom 7 miljoner i det här. Det är ju fickpengar. Ja. Jag orkar inte hänga med i alla dessa korruptionshärvor faktiskt. Sen är det börsras. Ja, igen. Ja, hela tiden. Tokyo gick ner 5,8%. Det är rätt mycket. Ja. Och New York föll brett under gårdagen. Och ja, det är ju så nu. Ja. Det gör ingenting. Sen har vi en som har fallit jävligt brett. Okej. Oscars Properties. Det är Oskar Engelbrekt som startade det här företaget 2004. Och nu är det klart. Det är konkurs. Det står att läsa lite allt möjligt. Men det var läckage. Alltså det är fastighetsgrejer han hållit på med. Läckage och fuktskador i kök och badrum. Avföring som ringer ner i bjälklaget på grund av felaktigt monterade toastolar. En hiss som faller fritt. Oj! Affärstvister, anklagelser om bedrägeri och ja. Aktien har gått ner. Ja, det kan jag förstå. Från 746. Ja. Och i maj då så var det nere i 31 öre. Okej. Wow. Kanske ska vi köpa aktier. Fermenta kom liksom upp lite grann där ett tag. Covidfallen ökar. Och då säger läkaren, skratta åt förkylningen. Nu börjar det bli lite ordning på torpet. Ja. Det är en förkylning som värst. Ja, det har ju stått hela tiden. Coronavirus, vad är det? Typisk förkylning? Ja, eller var det stod i uppslagsverket för många år sedan? Ja, men sen ändrade de det 2020. Ja. Och det här är annat än förkylning. Ja.
Eskilstuna får de släppa ut en massa ton med giftiga ämnen. Och de där är liksom helt förbjudna, har varit de här ämnena. Metylenklorid. Och det, vet du vad, till råga på allt i länder så är det faktiskt ett, vad heter det, växthusgas. Och hur kan de få släppa ut dem? Det är lite motsägelsefullt. Ja, det är det faktiskt. Och jag förstår att de här som bor i området tycker att det här är skit. Ja, pistolkurs är inte fel. Nej. Faktiskt. Och sen har vi Finland och NATO. Och ene säger sig och den andra säger så. Många tror att det här ryska flygbasen i Ryssland som hade blivit träffad av lite missiler, eller om det var drönare, jag är inte riktigt säker. Att det kom från Finland. Fast Finland säger att det kommer från Ukraina. Fast det är ju ganska mycket närmare till Finland i varje fall. Missiler kan ju gå långt för all del. Ja. Ja, alltså det ska till nu att svensken vaknar. Finsken ska nog vakna också. Ja, den får nog verkligen vakna. Och norsken och dansken med. Ja, men det ska bli intressant att se hur Ryssland svarar på det här. Ja. Sen har vi det här. Karl den XII. Han dog 1718, skjuten av en knapp. Eller så blev han avrättad 10 år tidigare. Det här är lite intressant. Jag tänker inte läsa det, ni får pausa. Men alltså, är han en krigarkung eller är han en döen som inte krigar ett dugg? Dö är han nog i varje fall. Ja, det kan vi vara säkra på. Ja, det måste vara träligt att ha haft han som idol, kan jag tänka. Ja. Och Pride-festivalen får årliga bidrag trots vinstresultat. Jag kommer inte riktigt fram till vilka de får bidrag till. Men Svenska Lutherska kyrkan får de varför bidrag. Ja, jag är inte med i kyrkan så det känns bra. Jag misstänker skarpt att de får bidrag från staten också. Det misstänker jag också. Ja. Det här är så barnsligt så det finns inte. Svenska Dagbladet, den där omslaget, den har vi sett tidigare. Den har vi haft med tidigare. En flagga värd att försvara. Men när de kommer med en ny omslag. Vi kommer att kämpa till sista hen. Vad har höns med det här att göra? Jag vet inte. Det var konstigt. Men sista hen, ja. Det får väl stå för dem då. Jag på att säga. Men det här är ju också lite så där göra optik av någonting som inte är något. Vi kommer att kämpa till sista människa. Ja. Nej, töntar. Och vi betalar deras lön. Det stör mig allra mest. Du, hur går det i skolan då? Det går nog sämre än vad vi vågar tro. Han säger att de har fått ett regeringsuppdrag, om jag förstår det rätt, om att de ska undervisa och bedriva normkritik. Precis, han refererar till detta som ett av deras grunduppdrag. Jag sökte igenom regleringsbrevet precis innan du och jag började tala här. Jag kan inte hitta någon sådan formulering. Det kan ju finnas särdirektiv eller tilläggsdirektiv som myndigheten har fått där det finns sådana formuleringar. Men det skulle jag vara väldigt intresserad av att titta på i så fall. Jag har inte lyckats hitta det. Han kopplar också samman det normkritiska uppdraget som han menar myndigheten har med bildningsuppdraget och Skolverkets uppdrag att demokratisk fostran, demokratiuppdrag och liknande. Så han drar ju stora växlar och sätter stora förhoppningar till normkritiken som någon slags allena saliggörande kraft för svensk skola. Det väcker många följdfrågor här som man då tyvärr inte kan ställa till Skolverket, men som jag hoppas att skolminister Lotta Edholm ställer. För vi ska också komma ihåg att samtidigt som Skolverket med 850 drygt anställda lägger tid och kraft på det här, så har vi drygt 20% som lämnar grundskolan som är funktionella analfabeter. Vad 17 är normkritik? Ja, jag undrade om jag var tvungen att googla. Och när jag hade läst lite grann så konstaterade jag att det var bokagenda. Ja. Punkt slut. Så var det med det. Var det med det? Nu kollar vi lite på lite våtmarker, vet du. Det största brottet i mänsklighetens historia. Människor måste bara göra precis allt de kan när man vet. Ingen kan förneka att man vet att vi står inför en total klimathelvete.
De hade kunnat säga att jag tagit in alla jävla fredliga medel för att försöka stoppa någonting. Om varje ton koldioxid vi släpper ut eller varje ton koldioxid vi stoppar påverkar mätbart deras beräknade livstid. Det här är eländigt. Det är synd om människorna. Ja. De tror på de här dumheterna. Och jag menar, ingen som kan upplysa dem om att det växer bättre än vad det gjort på länge nu. Det är grönare i naturen än vad det varit på länge. Det växer jättebra. Och så kan de ju titta på den här lilla diagrammet. Det säger ganska mycket. Den gröna lilla rutan högst upp till höger. Det är det totala CO2-mängden i atmosfären. Sen har du en liten vit prick som knappt inte syns. Det är vad människorna är skyldiga till. Ja, men du, jag tänker på en sak. Huvudsaken är att du håller reda på korken. Du, det är korkat att inte göra. Did they do that? Did somebody in a laboratory create AIDS? If somebody in a laboratory created AIDS, then there must be a much higher authority behind the person that created AIDS. Well, this is a fact right here. This is from Carl Steinberger, 1976. The following ad appeared in New York newspapers. Last chance for gay men to join the hepatitis B vaccine program. A sexually transmitted disease, enrollment closes in June, after which the vaccine may not be available for several years. Take the free blood test to determine your hepatitis B status and eligibility for the program. Over 1,000 gay men took the free vaccine at the time when there was no such disease as AIDS. This is 1976. Then by 1978, the infection began popping up all over the gay community. Strangely enough, it was predominant among the volunteers who had taken the free hepatitis B vaccine. Within 5 years, 60% of these men were infected with HIV. Well, then you're saying that they have created a laboratory infectious disease for the purpose of wiping out certain segments of the population and other groups of people. Now, let's just think of the implications. If that's true, you are dealing with a monster. Jag funderar lite. Mr. Trump. Vad menar han när han säger det här med Israel? Vilken sida står han på? Är han bra för oss? Är han dålig för oss? Vad kan universum berätta om Trump och hans avsikter? Det kan man undra. Det kan man faktiskt göra. Jag har undrat länge faktiskt. Så vad kan universum berätta för oss om Trump och hans agenda? Det är en ganska lurig fråga egentligen. Ja. För vem tänker man på? Vad tänker du? Är det bra för oss eller är det bra för USA eller är det bra för Nej, jag är inte USA. Utan är det bra för oss? Mm. Ja. Jag tänker att ur vårt perspektiv, vi som tittar på det här. Okej, då har vi väl kanske svaret där. Justice, han står för rättvisa. 3 of Cups. Dam i stav. 8 i svärd. Aj då. 3 i svärd. 5 i mycket svärd. Mycket svärd var det. Ja, Intressant. han snackar ju rätt mycket. Så. Ja, det gör han. Mycket snackare. Ja, han står för rättvisa. Ja, men det kan det vara. Men är det bra eller dåligt? Det kan man fråga sig. Ja, fast rättvisa tycker jag inte kan vara dålig. Har jag fel då?
3 i bägare. Det är ju liksom fest, fira och så jag tror att det kan handla om så det som de brukar säga. Adrenokrom. Ja. Och är det rättvisa för barnen som blir utnyttjade så är det ju bara bra. Ja. Jag tror inte att det står för adrenokrom här. Den är i bra sällskap liksom, så att det känns inte... Jag tror det här då ska föreställa vad han är rättstänkande. Jag tänker att han har lite woo. Han har lite woo community. Alltså, hur ska man översätta det? Nej men alltså, Dam i stav, hon är ju liksom rättskaffens och lite... Hon har ju katten som hjälp där och det är ju liksom lite kommunikation med katten, med djur. Ja, hur ska jag säga? Hur kan man översätta woo community? Ja, jag vet inte tusan. Synsk. Ja, andlig är ju fel, men det är ändå åt det hållet. Att han har lite connections åt alla möjliga håll. Har katten med sig. Katten det symboliserar ju lite grann. Ja, absolut. Ja. Det gör den. Absolut. Den har ju liksom skills. Det vi ser och vad det är inte riktigt samma sak. Lite olika saker, ja. Och sen har vi 3... Någon form av delning har vi framför oss med honom. Ja. Någonting kommer att bråka till ett lite. Ja. En separation, så heter det. 5 i svärd är ju en kortvarig fight. Ja. Alla går därifrån stående. Ingen dör. Nej. Men han står kvar och segrat och tagit till sig svärd och de andra får gå. Så det är Och han vill ha en ny start. Ja. Det är ju inga elaka kort. Nej, det är det inte. Frågar jag inte. Han har jobbat sig ända in i väggen och han vill ha en ny start. Ja, det är en ny start i ord och tankar. Här har vi en ny start i handling. Ja. Och här kommer själva trumpkortet upp. Kungens svärd, ja. Och riddare i svärd. Kungens svärd är mer eftertänksam, klokhet. Svärdsviten står ju överhuvudtaget för sånt som har med lag och ordning att göra. Ja, ordning, ord och tankar. Justice, lag och ordning. Ja. Och den här är mer eftertänksam. Här kommer det en som är lite stormad fram och kanske inte tänker efter alla gånger. Han har lite så, det kanske... Helt levrad, är det så du tänker? Nej, jag menar att det är vicepresidenten. Vilken var det? Vicepresident, han är yngre och lite mer... Vance? Ja, Vance. Han är lite mer hetsig där och går på lite snabbare. Ja. Inte alltid så eftertänksam kanske. Nej. Kan man vara. Ja. Vi vet ju inte vad vi har den heller. Nej, det vet jag absolut inte. Och vi är inför ett avslut. Ja, någon typ av kapitulation. Ja, men för någon. Det här är ju egentligen en yoga-pose, så att det är ju inte på något vis en död. Utan det är ju som du säger ett avslut. Ja. Och är det ett avslut så är det ju en början. Ja. Nej, jag tycker inte det känns som att han är något dum. Nej. Utan han försöker nog göra rätt. Det tror vi på. Det tror vi. Hörrni, tusen tack för allt. Tack.